inte fucka upp det här. Ni har inte sett att vi har gjort om i lägenheten. Kolla här ska ni få se. Alltså wow. Inga YouTubers här. Käften. Yo hörni, what's up? Välkomna till en ny video. Hoppas allting är bra med er. Jag sitter i en bil på väg ut till Södertälje. Ska hämta en tårta. Då kanske ni och jag undrar, varför ska du hämta en tårta i Södertälje av alla ställen? Jo, för där har Julia beställt en tårta. För det är så att vi har nått 200 000 följare på Instagram. Tack så mycket, tack så mycket. Det känns faktiskt helt overkligt. Det var inte länge sedan vi hade typ 10, 20 000 följare där. Det känns skit kul. Så vi har beställt en specialdesignad 200k-tårta. Och till detta har vi bjudit in till en 200k-fika. Där vi har bjudit in våra närmsta vänner. Jag har ingen aning hur den ser ut. Ingen aning vad den smakar eller någonting. Så det ska bli väldigt, väldigt spännande att se. Men av att döma ifrån bageriet eller vad man konditori eller vad det är. Av deras Instagram. De gör väldigt, väldigt snygga tårtor. Så det ska bli väldigt kul att se vad de har gjort med våran. Och ja, medan jag är på väg ut till Södertälje för att hämta tårta och göra Julias skitärenden, så är Julia själv på spa med en vän. Så att undrar vem som drog nitlotten. Får se om jag kanske måste handla någon liten belöning till mig själv sen. Blir så när Julia skickar iväg mig på hennes bajsärenden. Närma mig här, men det känns inte som att jag är i närheten av någon typ av bageri eller konditori direkt. Framme om 290 meter. Ja, we'll see. Kanske jag blir surprised. Veda Bilack. Mekanika. Stark gym och fitness. Vart fasen är jag någonstans? Söder Energi, Älg Bilverkstad, Däckra Bilbesiktning. Ja, där ligger det. Vanilla House of Cake. Mitt i värsta industriområdet. Jag ska visa er. Bilverkstad, allting. Flame, restaurang. Och så där, mitt i allt, ligger ett, ja, jag vet inte om det är bageri eller vad det är. Men Vanilla House of Cake, det är där jag ska hämta tårtan. Wow! Gud, det är fin! Ja. Den ser jättefin ut. Tack så mycket. Vad är det, chokladboll alltså? Det är chokladboll. Det är fransk chokladboll. Okej. Okay. Det är inte vanliga svenska chokladbollen. Nej, det är inte havregryn. Nej. Det är choklad med en liten bit kryddor och sånt. Det är supergott. Okej, okay, spännande. Åh, wow, det var något helt annat. Ja, fantastiskt. Smaka lite julkänsla fick jag nästan. Ja, en liten karriär. Måste vara kryddorna och... Jag valde precis två slickorna. Perfekt. Okej, okay, vad är det för smaker på tårtan? Är det vanilj? det är hallon med hallonbitar, hallonmos och vaniljkräm. Åh, oh, gott. Det är supergott. Ja, spännande. Alltså jämfört med här. Ska vi se. Tror du det räcker? Ja, det räcker. Vi kan göra så bara för att... Ja, ah, smart. Sen blir klar. Ja, ah, men toppen. Bara kör försiktigt. Det ska jag. Ha det bra. Det är samma. Hej. Tårtan är hämtad. Nu gäller det bara att inte fucka upp det här på vägen tillbaka. Det är ju det som är stora utmaningen. Och händer något med tårtan, alltså Julia kommer slakta mig. Köra försiktigt är det som gäller nu. Och handla belöning till mig. Jaha, det här är ju som att hitta en nål i en
köstack. Helvete vilken stor butik det var. Och jag ska hitta en liten lampa. Kan man ha belysning på hushåll? Nej, det är ju mer vitvaror och grejer. Vart fasen har de lampor? Det finns ingen avdelning som heter liksom ljus. Nu tror jag att jag hittar någonting här. Kolla in det här. Precis vad jag letar efter. Ska vi se om de har det jag vill ha då. Hittar den till slut. Vi har två stycken såna här hemma, men den ena gick sönder så jag behöver bara en till ny. Och här hittar jag en singel vit så det är helt perfekt. Som sagt, en liten belöning till mig själv. Lampan inköpt. Jag tror jag nöjer mig så. Nu är det dags att rulla hem, få in tårtan utan att välta den och installera the lamp. Ja, jag tror. Självklart. Har det gått bra? Ja, det har gått bra. Jag har den här bredvid mig i bilen. Okej, då var det hemma. Då ska jag inte säga något än. Aha. Ha, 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 ha. Fokusera på det. Jag fokuserar på tårtan. Så fokuserar du på att spa och slappna av. Ja, tack. Ja. Hej. Hej. Japp, då ska vi se hur vi löser detta smidigast. Oh, det luktar väldigt gott. Det luktar riktigt gott faktiskt. Ja, nu kör jag. Får bära eller brista. Helst bära. Det är tur att Julia inte gör det i alla fall, för då vet vi alla hur det hade slutat. Åh, hej. Perfekt. Tvungen att skicka bildbevis på att tårtan är safe, Julia, så hon är nöjd. Får vi se vad hon svarar. Jag kom på det att eftersom det var ett tag sedan vi gjorde YouTube, så ni har ju inte sett att vi har gjort om i lägenheten. Kolla här ska ni få se. Jag tänkte vi kan ta en genomgång på vad som har gjorts. Så egentligen börjar det direkt här i hallen med de här speglarna. Och det är väldigt många av er som har frågat om dem. Och jag kan säga så här, speglarna i sig självt är från Mio. Och vi köpte bara en spegel först. Och sen såg vi att fasen, en spegel på den här stora väggen blev lite tomt. Så då köpte vi två och satte dem lite omlott så här. Och jag ville gärna ha någon spegel med belysning. Och vi kollade på speglar som redan hade belysning i sig. Men det var väldigt, väldigt dyrt kan jag säga. Gammal elektriker som jag är, inte färdigutbildad dock. Köpte vi LED-lister på Clas Ohlson som jag egentligen bara klistrar dit här bakom. Ni hittar en video på när jag gör det på vår Instagram. Ja, så har jag bara dragit lister här som är gömd under bänken och så dit. Liten detalj med den lampan. En ny, hade en silverboll där förut, ish. Här, hörni. Nytt middagsbord. Och det var egentligen det som startade allting. För att Julia fick det här av sin familj och sina släktingar när hon fyllde 30. Nu plingar det till i telefonen. Ska vi se vad Julia skrev för någonting. Hon skrev: oh my god, är den fin? Du, om man inte är med och hämtar tårtan, då får man vänta med och se tårtan också tycker jag. Moving on. Här. Den här är också väldigt nice om jag får säga det själv. Posten från våran dansfilm som gjorde för SVT. Sen tyckte jag matchade upp riktigt fint med bordet här faktiskt. Köket, same old, same old. Men här. Balkongen hörni. Vi har nya balkongmöbler. Vet inte hur mycket ni minns från senaste video, men då hade vi en rottingsoffa med bara två sits där. Och sen hade vi ingenting här, vi hade lite blommor och skit. Men de här är perfekt, fyr sits. Inga dyner som man behöver ta in, utan quick dry som torkar väldigt snabbt av sig själv. Super, super nice. Så det är faktiskt en av våra favoritspots här i lägenheten. Vi har en alldeles egen Nino och Julia LED-skylt. Kolla den här viewen. Här ser man allting på en och samma gång. Speglarna, bordet, posten och så vår alldeles egen
Nina och Julia LED-skylt. Mattan här i vardagsrummet är ny. Vi hade ingen matta under bordet förut. Konstigt nog, men nu har vi det. Så det känns väldigt skönt. Lite nya soffkuddar. Lite nytt krimskrams här på bordet. Men den här. Det är som krokar som man fäller ut. Så när man inte använder dem fäller man in dem. Det ser bara ut som någon så här prydnad på väggen. Jag tycker den är väldigt clean faktiskt. Släng en kommentar nedan vad ni tycker om våran home makeover. Så, nu tänkte jag ge mig på att installera lampan som jag köpte tidigare. Och det är faktiskt de lamporna som vi brukar ha bakom soffan när vi spelar in våra YouTube-videos. Jag ska visa hur det ser ut. Så, vi brukar ha en LED-list. Och sen har vi en sån då. Philips Hue Playbar heter den tror jag. Då har vi två stycken bakom soffan. Men nu är det bara en som funkar då, så därav köpte jag den nya. Jag tror jag fick till det ganska bra nu. Så där har vi dem. På morgonen när man ska vakna upp, då ställer vi in att de så här fadas upp en speciell tid som man inte vet vaknar kolsvart, speciellt nu på vintern, utan att de fadas in så här 10 minuter, en kvart innan man ska vakna upp. Skitskönt, kan jag verkligen rekommendera. Välkommen hem. Hej tack. Vad sa du? Hej tack. Hej tack. Tack hej. Tack hej. Hej tack, du hade det bra på spa. Tack tack hej. Tack tack hej hej. Ja. Medan jag var ute i Södertälje och hämtade tårtor. Ja, tårtor. Är tårta. Ja, exakt. But I paid for it, so... Vill du se tårtan? Jag ska gå dit nu. Du är väldigt försiktig. Och tänker du, nu är det Julie Hansson, så du får extra, extra försiktig. Ställ dig på bänken. Wow. Den finaste tårtan jag någonsin sett. Är du nöjd? Jättefin. Wow, jag vill smaka! Välkomna tillbaka hörni. Nu är det... dag 2, det var söndag igår. Idag är det måndag, it's time for the fika. Nu ska vi iväg och... ja men jag hämtade tårtan igår, nu ska vi hämta lite mer grejer. Jag vet inte vad exakt, men vi tänkte att vi ska väl snacka ihop oss om det. Vi kan inte bara ha en tårta kanske, jag måste ha mer fikabröd. Tårtan är för... hej förresten. Tårtan är för 12 personer. Men du, alla är ju en tårta också, det kan vara kul att ha någonting mer. Ja. Och sen är det ju faktiskt så att klockan 6 folk kommer ju sluta förflytta jobbet. De är nog lite småhungriga. Vi ska inte ha mat, men jag tror att tårtan skulle försvinna på 2 sekunder. Ja. Vad tänker du? Afternoon tea sandwich? Nej, men något mer fikabröd. Ja, absolut. Det är drycken jag tycker är svår. Kaffe, avgörs. Och vad serverar vi till resten? Jag skulle vilja, vi kan absolut köpa typ så här ramlösan och cola och sånt. Men det vore kul att köpa, vi har ju den här champagnekylaren. Och köpa is till den och så typ... det var drömmet att ha en juice i den eller något sånt, men jag vet inte. Kanske bara någon flaska som har vätskål. Men ska vi köpa skumpa då? Det är ju fyra drycken. Skumpa? Ja, någon bubbel. Ja, men det som inte du köper. Ja. Skumpa, det finns öl och se. Nej, det finns inte. Nej. Alltså ingen sån alkohol. Det kan till och med vara alkoholfritt. Men någonting bubbligt att skåla med. Okej. Okay. Ska vi inte ha några så små flaskor med ramlösa eller kolsero eller någonting? Absolut. Men vi försöker att inte göra det här för stort, för det är verkligen bara att vi har sagt att de ska på en fika. Ja. Vi måste hålla oss i skinnet nu. Vi kan inte bara köpa saker bara för att vi tycker det här är kul. Vi börjar på Lagerhaus. Vi köper så... bara det vi behöver. Ja, bara det vi behöver. Just det. Bara det vi behöver. Vi ska spara pengar. Nu har vi i alla fall tagit oss till Sickla kökkvarter här. Ska ta oss in till Lagerhaus. Kolla på lite grejer. Sen kan det bli ett besök på Partyland här borta också. Men... det är kul med såna här ballonger och sånt. Alltså, det kostar mer än man tror. Nej, det är jättedyrt. Vi ska spara pengar för vi ska resa. Jag gillar att Julia för bokstavligen talat ungefär 30 sekunder sedan sa: vi köper endast det vi behöver. Här är festartiklarna. Där borta står Julia. De här tyckte jag var fina. Grejen är att jag har inte befogenhet att köpa grejer själv, utan Julia måste godkänna allting. Det jag inte tänkte på riktigt dock, det är att man bara blåser upp det som vanligt, så ligger de bara på golvet. Man måste ju ha helium såklart. Ja, yeah. Som sagt, det finns en anledning att jag inte får handla sådana saker själv. Vad blev det? Till köksbordet. Mm-hmm. Och till bordet ute i vardagsrummet. Har inte du den gröna i vardagsrummet, och den tar ju bort den vi redan har på köksbordet då? Men den gröna jag har är liten. Det är på rabatt. Det var ju... okej, du har rätt. Tar du några orange då? Läget under kontroll? Allt bra. Härligt.
jag fastnade på ballonger, men då måste man ju ha helium om det ska vara värt någonting. Ja, annars har blir de bara... det här, tror du? Ja, men det, har, det blir jättedyrt igen. Ska bara få alla de, det blir ju... Nej. Nej, då skiter vi det. Hur många är det? 10 stycken. 59 stycken. Du kan ha dem på golvet också. Alltså, nu kommer folk bara runt och sparka på dem. Ska du verkligen ha det? Vi lägger i dem så kanske jag tar bort dem. Och du vill inte ha såna här? Serpentiner. Ja, nej, det ska vi absolut inte ha. Nej. Ska vi ha något sånt? Sugrör. Till bubblet. Nej. Till kaffet. Nej. Okej, okay, så det blev din lykta och en ballong härifrån. Var lyckat. Vi måste ju frukt. Frukt? Vad ska man frukt till? Man har alltid ett fruktfat. Jag har det med, alltså in i... Ja, inte sån här kolla på frukt utan äta frukt. Ja, ja. Ja, absolut. Jordgubbar och sånt. Kör hårt. Vad har man då? Det är riktigt sjukt. Men kan du sluta? Jag kan inte ens filma nu det här. Hallå? Vad har vi hittat då? Vindruvar, jordgubbar och melon. Ska man ha... Kanske över det, men honungskolon är väldigt gott också. Jag vet, men jag försöker spara pengar. Det känns lite att bara ha... Ska vi ha honungskolon också? Vi behöver grejer att bjuda på. Folk som var hungriga, det är 18 som kommer. Såna? Eller gillar folk såna? Jag vet inte. I don't know either. Vi måste försöka hitta lite andra saker att bjuda på också, för alla gillar ju inte tårta. Så vi köper bullar och splitta upp. Sen vill man ha lite såna här torrkakor också. Luskatten nu, är du sjuk i huvudet? Gå och lägg dig. Ni får kommentera nedan färgerna. Citronmuffins eller chokladmuffins? Jag väntar. Jag tror hon sa choklad. Ja, då blir den. Du, de kostar bara 20 spänn. Jaha, så du har det och dina muffins? Tydligen, då tar vi inga torrkakor. Då tar vi tydligen torrkakor också. Stabilt. Oh. Vad gör du? Jag putsar dörren. Den var fläckig. Jag kan inte ha fläckig dörr. Jag släppte ut nyckelpigan som vi har haft på besök. Det är bra. Jag la han på rosen. Vad kallt det var ute. Vart är han då? Niklas. Jag la han där. Närmaste husdjur jag kommer. Ligger hylla. 16. En timmar. Jag ska duscha. Vi ska dukas. 18 kommer gästerna. Du ska städa. Jag ska städa. Ska göra ordning mig själv. Som sagt, vi bor inte så stort. Så bort med alla jackor. Bort med lite skor också. Det ser egentligen se ut som att ingen bor här när de kommer. Basically. Exakt. Det är målet. Nej. Klockan är 17:43. Hur ligger vi till? Vi ligger bra till, tror jag. Jag är på ballongtjänst. Jag ska börja blåsa upp dem nu. Med tanke på att jag är sämst på att blåsa upp. Det var du som ville ha ballongerna. Som vi alla minns. Det är väldigt fint när vi har det städat. Ja. Gillar vårt nya. Rör vi ingenting? Ingenting. Nada. Det är ju många av dem som kommer också som inte har sett lägenheten som vi gjorde om. Exakt. Så det blir väldigt kul att se vad de tycker. Ja. Ni är tidigare att komma tillbaka. Ja, det är så här. Jag älskar att bli på. Jag kommer in. Nej, gud, förlåt mig. Jag hatar den här folk. Nej, jag hatar också den folk. Så här lite kapall från mig och Niklas. Åh, ja. Vad gulligt. Ja, vad så mycket. Hej, gud vad fina ni är. Hallå. Är du med? Nej. Jag ser dig tillsammans. Hallå. Ska du ställa dem på köksbänken först, eller? Ja. Jag frågade om det var sharp. Oh, wow. Mycket fina. Men hur ska jag lyfta den? Är det pappa där? Nej, det går bra, det går bra, det går bra. Men håll en hand under. Alltså, wow. Oh my god, den är så fin. Jag klarar det, jag klarar det. Hello. Välkommen. Ja, men skär typ en vanlig liten trekant. En standard liksom. Ska ni skära?
skära den som att det är en bröllopstårta. Ni är liksom ihop och matar varandra. Men vad har du för plan? Du får ju berätta för oss. Jag tänker skära så och skära typ dit. Ja. Och sen så och sen förhoppningsvis. Exakt. Det låter jättebra. Jag kör nu. Oj, lite motstånd. Okej, okay. Gud, jag, det ska inte vara så här nervöst att skära en tårta, men det är det. Ja, den är väldigt hård. Nej, det är, åh, gud. Vad är det smak? Ingen aning. Nej. Kan det här gå? Kolla. Okej, okay, det var faktiskt bra gjort. Okej, okay, nu ser jag att det är, jag missade ett lager nu för det är ju rosa i botten så det är säkert jag gör så här. Så här. Åh. Gud, vad god så. Det ser ut. Ja. Yeah. Det är perfekt. Ja, det funkar också. Det var, kan alla bara höra det? Det här med giftbiten, det gills inte idag. Nej. Inga YouTubers här. Käften. Hallå! Åh jäklar, värsta godiskål också! Nej men nu är det för mycket för dig! Vad fint! Kom och fika Thomas och Malin! Tack så mycket! Man måste ha godis så man blir lite glad. Ja! Ja. Thomas hälsar så mycket. Han är hemma. Ja. Välkommen! Välkommen, välkommen! Tillbaka hörni. Det har gått 2 dagar sedan nu vårt firande. Vi har haft fullt upp. Mycket som har hänt. Och vi fick inte så mycket filmat under kvällen. Men det var för att vi hade så trevligt. Men ni fick hänga med på en del i alla fall. Och tårtan, hur fin var inte den? Alltså så fin. Kommentera ner så, vad ni tyckte fin. Om den. Otrolig. Och stort tack speciellt till er om ni är en av våra 200 000 följare på Instagram. Verkligen stort tack. Det känns helt sinnessjukt. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Släng en tumme upp om ni gillar den och prenumerera om ni vill se fler videos ifrån oss. Ja! Ha det bra, vi ses i nästa video. Ciao! Jag tänkte nej, jag ger inte ens dig space life. Glöm inte bort att du är grym precis som du är. Jag glömmer precis. Just det. Ja, bra.